Bäcken går före, spelar också. Det är kvitterat. Det blir 27 lika. Lugi får inte med sig en seger den här gången heller. Och cupmästaren heter Sävehof. Senast det spelades cuphandboll i Sverige var 1991. Och då var det Saab ifrån Linköping som vann. Cupen har återupptagits. Det spelas cuphandboll igen i Sverige. Och nu är det Sävehof som är mästare på här sidan. Och de vinner alltså totalt med 7 bollar i den här cupfinalen. Ja, välförtjänta segrar totalt sett över 2 matcher. Men den här matchen står de ju upp totalt sett väldigt, väldigt bra. Ändå känner jag att det finns mer att ge det här talangfulla laget Lugi. Men kul, det är viktigt att vinna titlar. Det har pratats mycket om det och jag tycker det är ett jätteroligt initiativ att Svenska Cupen är tillbaks. Vi i Sverige på handbollssidan.